Där är bilen släppfältet i V4 avslutningen, lunchstubbens andra avdelning. Mycket snabb ut, 6 Navas till ledningen. Längre utifrån 8 Hoka Hey Geronimo som kommer fram via spåren. Vi har invändigt också ett Cash Bore. Men det är nummer 6 Navas som leder in i svängen. Nummer 8 Hoka Hey Geronimo på utsidan som fortsätter i andra spår för att ta över. Ledarskifte strax ur den första svängen. Nu leder 8 Hoka Hey Geronimo. I rygg på ledaren 6 Navas, tredje invändigt 1 Cash Bore. Först i andra spår en bit ner, nummer 4 Standby O. Fjärde invändigt 2 Red Sea Crossing. Där bakom följer 3 Hot Hot Hot. 500 meter på 13,5. Fram som 2 i andra spår. En bit ner i kön. Där har vi nummer 5 Mr. Swish. Tredje utvändigt djupt ner i kön nummer 9 Mayflower AF som nu avancerar via tredje spår. Sist i andra spår 10 Digital Process, sist invändigt nummer 7 Linges Glide. I ledningen 8 Hoka Hey Geronimo, Peter Untersteiner som har 1200 meter kvar är på väg ur den andra svängen och närmar sig nu 1000 meters passeringen. Har ni fått 9 Mayflower AF utvändigt varvet på kilometertiden 17,7. Då var det galopp för 9 Mayflower AF. I rygg på ledaren 6 Navas, tredje invändigt 1 Cash Bore, först i andra spår 4 Standby O, andra utvändigt 5 Mr. Swish, fjärde invändigt 2 Red Sea Crossing, femte invändigt 3 Hot Hot Hot, som trea i andra. Diskvalificerad nummer 9 Mayflower AF Ulf Olsson. Avslutar fältet i andra spår, det gör nu nummer 7 Linges Clyde, har framför sig i tredje utvändigt 10 Digital Process. De är ute på den sista bortre, nummer 8, Hoka Hey Geronimo, passerar 1500 meter på kilometertiden 17,6. Attack i tredje kommer nu från 5 Mr. Swish med som 2 i tredje spår 10 Digital Promise. I rygg på ledaren följer 6 Navas, tredje invändigt 1 Cash Bore. Vi har om 400 meter från mål, det är längdens ledning där framme för 8 Hoka Hey Geronimo. Via spåren 10 Digital Promise som är framme som 4. Utvändigt om ledaren 5 Mr. Swish inför upplopp 8 Hoka Hey Geronimo i ledningen under press av utvändiga 5 Mr. Swish. Nummer 5 Mr. Swish tar över greppet här med 100 meter kvar. Längre ut 10 Digital Promise. 10 Digital Promise här kommer invändigt också. Nummer 6 Navas, det är hårt mot linjen. 6 Navas men hårt. I have vision, though I believe, I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. Just life, that's how it is, 'cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. When I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up.
Resultat till lopp 4, V44, lunchdubbeln 2. Här segrade nummer 6 Navas Erik Adielsson. Tvåa blev 10 Digital Process Stefan Persson, 3 nummer 1 Cash Bore Johan Untersteiner, ordningsföljd 6-10-1. Segrande Navas är uppfödd av Dan Åke Olsson tillsammans med uppfödd av Kalmar Stängsel och Transport AB med flera, ägd av Dan Åke Olsson och Kalmar Stängsel och Transport AB. Dan Åke Olsson tränar Erik Adielsson i sulken. Ner till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Navas, grattis! Tack så mycket! Hur tog du dig första mål? Ja, den här open stretchen som man älskar ibland och hatar ibland. Oj! Vad säger du om Navas annars? Ja, det är en jättetrevlig häst, mysig att köra och en behaglig start, snabb, lättplacerad, jättetrevlig häst helt enkelt. Precis som tränaren. Precis som Dan Åke. Stort grattis! Tack så mycket! Erik Adielsson, Dan Åke Olsson, Navas vinner med 4-4.